Hej! Idag ska jag pyssla lite grann med papper. Jag ska visa hur man kan göra ett enkelt pop-up-kort som vem som helst klarar av att göra. I ett pop-up-kort så får du en liten 3D-effekt när man öppnar kortet. Det är någonting som sticker ut. Och det du behöver är lite kartong som du kan göra kortet av och de här dekorationerna. Och det du börjar med att göra är att du skär ut eller klipper ut 2 lika stora bitar av kartong som du viker på mitten. Då har jag 2 stycken lika stora vikta kort. När man viker och lägger ihop dem så kan man se att det här innersta kortet sticker ut lite grann, så det kan man få trimma till sen. Även om man skar dem lika stora innan man vek ihop dem. Men jag tar det inre kortet och mäter upp 2 stycken linjer. Så, nu har jag ritat upp 2 linjer här. Och de här snitten som vi kommer göra, de kan man ju variera hur brett om man sätter dem, hur långa de blir. Men jag har gjort 3 cm långa nu och ungefär 3 cm isär också. Det jag gör då är helt enkelt att jag klipper in så långt som jag har ritat linjerna. Och då kommer kortet ha ett sånt här utseende sen. Och det ska jag göra då, kanske lite klurigt, men jag viker ut den här delen. Så här. Så att du viker den här innersta delen åt motsatt håll. Och det som jag ska göra sen då är att sätta mina dekorationer på den här delen. Och täcka den här lilla fyrkanten. Jag kan visa det här kortet jag gjorde innan. Så här. Och vad du sätter på den här delen, det är ju helt upp till dig. Om du vill ha paket som jag har gjort här, eller kanske julgranskulor eller någonting annat. Ska vi se hur jag gör det här paketkortet. Så då börjar jag med att klippa ut lite kvadrater eller rektanglar som kan se ut som paket. Ja, och det som återstår att göra sen när du är nöjd med själva dekorationen här, det är att fästa det här inre kortet i det yttre genom att limma fast eller använda dubbelhäftande tejp. Det enda du får se till då är att du inte limmar fast den här utstickande delen, för då kommer ju inte pop-up-effekten att funka här.